Då vill jag börja med att önska allesammans varmt välkomna till det här webbinariet som GS anordnar med anledning av kollektivavtalets dag. Jag som pratar och har fått äran att leda det här samtalet heter Julius Petzell Mendonça och jag är kommunikations- och utredningschef på GS-facket. Och med mig har jag inga mindre än vår förbundsordförande Per-Olof Sjö. Hej Pio! Hejsan, hejsan! Och jag har med mig våran avtalssekreterare Madeleine Engman. Hej Madde. Och ja, jag tänker att vi ska köra igång. Ni ska få presentera er lite granna mer. Men först så skulle jag bara vilja berätta lite granna om upplägget för de här kommande 30 minuterna. Vi kommer ju spela in seminariet först och främst så att det kan tillgängliggöras fler så att fler får ta del av det som sägs idag. Och vi genomför ju detta i någonting som kallas för Zoom-webinar. Det innebär att ni som deltar inte kommer kunna se varandra eller interagera med varandra. Men ni kan fortfarande ha en dialog med våra kära panelister genom att ställa frågor via den här Q&A-symbolen som finns här nere i bild. Och ja... Med det så tänker jag att vi ska köra igång och vi börjar lite grann med en presentationsrunda tänker jag. Per-Olof Sjö, du kan väl börja och berätta lite grann om vem du är. Ja, hej allihopa som lyssnar här. Per-Olof Sjö heter jag som sagt och jag är ju förbundsordförande i GS-facket. Har varit där nu sedan 2009 och... Ja, jag har jobbat med lite av varje här på förbundet innan dess, men i grunden så kommer jag från träsidan. Jag har jobbat på en fönsterfabrik som heter Elitfönster i Lenhovda en gång i tiden, så att det är lite kort om min bakgrund. Jag vet inte om det räcker så, Julius. Det tycker jag är en jättebra bakgrundsbeskrivning. Då ska vi se. Madeleine Engman, vem är du? Ja, vem är jag? Madeleine Engman som sagt, förste vice ordförande och avtalssekreterare. Sen kongressen 2016 och har också varit på förbundskontoret sedan 2009 i vår förhandlingsgrupp. Där jag har jobbat med lite olika avtalsområden. Innan dess... Så varit både förtroendevald i skogs- och träfacket innan sammanslagningen och lokalombudsman i grafiska fackförbundet innan sammanslagningen. Så jag har också en lite så här blandad bakgrund. Men det som stämmer överens med Per-Olof Sjö är att vi båda två kommer från fönsterfabriken, dock olika fönsterfabriker. Och jag kommer då från den bästa fönsterfabriken, Elitfönster i Vetlanda, fick jag det sagt också. Fick du det sagt också? Man skulle kunna säga också att hela vårt verkställande utskott består av smålänningar faktiskt. En liten trivia. Men jag tänkte så här hörni, vi ska ju prata lite grann om kollektivavtalet naturligtvis. Det är ju kollektivavtalets dag och vi har ju ställt en fråga i våra sociala medier idag där vi vänder oss till våra medlemmar och frågar vad de tycker är viktigast eller vad de uppskattar mest med kollektivavtalet. Jag tänkte inte att vi skulle göra något annat än att ni skulle få svara på samma fråga också. Så jag tänker, ja Pio, om du får börja och försöka ta dig an den här frågan. Vad tycker du är bäst med kollektivavtalet? Ja, det finns ju många godbitar i ett kollektivavtal om man uttrycker sig så. Men det jag skulle vilja lyfta fram det är ju att kollektivavtalet möjliggör för löntagare att reglera sånt som man tycker är viktigt på egen hand. Det normala när det gäller regler annars är att det blir en lagstiftning som någon annan bestämmer. Men kollektivavtalet möjliggör faktiskt att löntagare och medlemmar i GS kan på egen hand reglera viktiga frågor som rör våra arbeten och hur det ska se ut på arbetsplatsen. Och det tycker jag är fint. Det är fint. Madeleine ja. Då? Ja, nej, men jag är väl på samma spår att man har faktiskt möjlighet, och vi kommer ju prata lite grann om det senare också, det här med avtalsrörelse och liknande, att är man medlem i förbundet så har man direkt
påverkansmöjlighet på villkoren genom att använda sin möjlighet till att skicka in förslag på förändringar och så vidare. Det är mer direkt påverkan än vad, precis som PO nämner där, om man jämför med lagstiftare, även om man såklart också kan göra sin röst hörd i ett val. Men det tycker jag är en viktig del. Plus att vi de facto, när vi väl tecknar kollektivavtal med arbetsgivare och i det här fallet riksavtal, när vi förhandlar, så binder vi också arbetsgivarna till att följa det vi har kommit överens om. Mm. Ja, det är bra. Det är ett fint svar från en avtalssekreterare också. Men då tänker jag så här, PO, du kan väl börja lite grann med, vi ska ju prata lite om avtalsrörelsen och Madeleine ska få informera mer om vad som händer och sker där. Men innan vi gör det så tänker jag ju först, kan inte du bara ta oss igenom lite grann grunderna för vad ett kollektivavtal är för någonting? Ja, det är ju en stor fråga egentligen, och det är ju inget juridiskt seminarium det här, så jag tänkte liksom att man kan ändå försöka hålla det på någon form av övergripande nivå. Och jag tycker egentligen det viktigaste med ett kollektivavtal är ju att det binder fler än de som skriver under avtalet, och det är ju ganska unikt. Går man och köper en bil så är det en köpare och en säljare till det här avtalet man träffar. Men ett kollektivavtal binder ju å ena sidan alla GS-medlemmar när vi skriver avtal. Men det binder också alla de arbetsgivare som är medlemmar i en arbetsgivarorganisation. Och det är ju ett ganska unikt juridiskt fenomen, liksom, att du även kan binda andra. Och det innebär ju att de förbättringar som vi blir överens om i en förhandling, de träffar ju direkt alla företag som omfattas av kollektivavtalet. Och det är ju också ett väldigt effektivt instrument för att reglera arbetsmarknaden, om man säger så. Och det ger också möjligheter att anpassa förutsättningarna för de branscher som kollektivavtalen ska tillämpas på. Så jag tycker det är ett fantastiskt instrument för att reglera saker och ting på arbetsmarknaden. Sen är det ju det omvända också då, att det binder ju också våra medlemmar. Till exempel, en av de mest uppenbara konsekvenserna av ett kollektivavtal är ju att vi lovar, i och med att vi skriver på ett avtal, att det är fredsplikt under avtalsperioden. Det är ju vårt, löntagarnas liksom åtagande i ett kollektivavtal, att man också lovar att det är fredsplikt under avtalsperioden. Ja, jag vet inte. Det går ju så här mycket om det här, men det är väl lite grann grunderna för ett kollektivavtal. Men vi kan väl kroka i lite grann. Du säger ju att avtalet reglerar. Vad är det kollektivavtalet reglerar? Vad omfattas av ett kollektivavtal som, ja, låt säga någon som arbetar på en arbetsplats utan kollektivavtal kanske inte omfattas av. Men vi kan ju börja med att kanske gå igenom vad är det ett avtal omfattar. De flesta förstår nog att lön är en del, men det kanske finns mer. Ja, det gör det. I princip så skulle man ju kunna avtala om allt som det inte finns tvingande lagstiftning runt. Så. Men det klassiska är ju arbetstider. Regleras ju i ett kollektivavtal. Du har regler runt övertid och OB. Du har regler runt omställning. Du har regler runt permission, ledighet, semester. Det finns ju en rad olika också villkor i ett kollektivavtal som det då kanske i och för sig finns en lagstiftning i botten, men där avtalet kompletterar lagstiftningen med bättre regler, skulle jag vilja säga då. Och jag vet inte om jag har glömt något väsentligt. Det är ju egentligen en fråga som en avtalssekreterare ska svara på. Ja, jag vet inte, Madeleine. Känner du att det finns någonting där som du skulle vilja komplettera med? Missar PO något viktigt? Det tycker jag absolut inte. Vi har ju, om vi tänker oss att vi utöver liksom villkoren i kollektivavtalen, så kommer vi också överens med både våra motparter, alltså arbetsgivarorganisationer och företag, om olika former av hur vi ska hantera försäkringar och pensioner och sånt där också, även om inte det är våra
helt i våra egna kollektivavtal i alla delar, så kommer vi också tillsammans med LO och LO-förbunden till exempel om avtalspension och liknande. Det är också ett kollektivavtal som binder flera. Och jag tänker om vi skulle försöka att koppla ihop det här då. Nu vet vi lite grann mer om kollektivavtalet. Men vi är ju också mitt uppe i en avtalsrörelse. Och de flesta känner nog till att det är någonting som är på väg att hända. Att våra avtal är under omförhandling. Och då tänkte jag att vi skulle försöka att koppla ihop det här med kollektivavtalets dag. Vad har avtalsförhandlingarna med kollektivavtalet att göra? Skulle du vilja börja och resonera runt det, P.O.? Ja, nej, men det är ju egentligen, skulle jag vilja säga, vårt viktigaste fackliga verktyg för att leverera fackligt värde till medlemmarna. Det är ju våra kollektivavtal. Vi har ju inget annat instrument som till närmelsevis kommer i närheten av våra kollektivavtal och det värde som skapas i ett sånt. Så att om man ska uppmärksamma kollektivavtalens betydelse en sån här dag, så är det ju de förhandlingar vi är inne i nu, det är ju ett liksom klassiskt, det finns inget bättre exempel att lyfta än just de förhandlingar vi är inne i nu. Det skulle jag vilja säga. Och det var ju en kanonfin radioövergång då för att koppla på våran avtalssekreterare som ju är den som kanske är bäst lämpad att svara på frågor då som rör avtalsrörelse. Men du kan väl ta vid lite grann där, Emma. Hur ser du på avtalsrörelsen i relation till kollektivavtalet? Ja, men faktiskt på samma sätt som PO där, det är ju någon form av liksom yttersta beviset på och där vi liksom levererar utifrån den modell som vi också i Sverige har valt att faktiskt reglera en hel del frågor som berör arbetsmarknaden. Vi kallar det, många brukar använda uttrycket svenska modellen, men det får ibland betyda väldigt olika saker. Men i det här sammanhanget så har vi faktiskt valt att gå den vägen att det är arbetsmarknadens parter som ska reglera frågor i kollektivavtal i så stor utsträckning som möjligt, och det försöker vi värna då. Och jämförelsevis med det som också PO nämnde tidigare, jämfört med att kanske reglera löner och annat och allmänna villkor direkt i lagstiftning. Så att just en avtalsrörelse är ju liksom den yttersta liksom prövningen och beviset på huruvida våran svenska modell fungerar och hur väl den fungerar. Ja, vad fint. Men då kanske vi skulle ta och börja prata lite grann mer om avtalsrörelsen. Och innan vi går in på detaljer så tänker jag bara, Madeleine, kan inte du göra lite tydligare för oss vad en avtalsrörelse egentligen innebär? Vad menar vi när vi säger avtalsrörelse? Ja, vad menar vi? Det är ju de facto så att vi just här och nu sitter i förhandlingar med våra motparter inom ett antal områden där vi helt enkelt på olika sätt har ställt krav. Vi har ställt krav utifrån våra medlemmars krav på olika branschområden, och arbetsgivaren har dessutom då lämnat över krav till oss. Så vi sitter här nu och bryter och bänder och försöker se hur vi ska landa ner i det bästa av kollektivavtal som vi kan leverera helt enkelt för framtiden här. Så att det går nästan inte att beskriva på något annat sätt än att det man skulle kunna tillägga kanske är att vi är i ett läge just nu där vi är extremt jämbördiga. Det är vi ofta när vi kanske är ute i förhandlingar och sådär. Men i det här läget så löper ju, när vi sitter i riksavtalsförhandlingar, så vet vi att avtalen löper ut. Och prövningen kommer ju. Vi prövas ju nu utifrån våran styrka att driva igenom de förändringar och förbättringar vi vill göra mot arbetsgivarnas kanske då, som vi tycker många gånger, försämringar. Men när avtalen löper ut så är vi inte heller bundna utav någon fredsplikt, som PO nämnde tidigare, utan då prövas ju våran styrka mot varandra. Så just nu upplever jag ändå att vi är extremt jämbördiga i den situation vi befinner oss. Precis. Och du är ju inne på det du säger, att avtalen här, de löper ju ut, de flesta avtal ska ju sägas, för ibland så ger vi ju sken av att det kanske är alla våra kollektivavtal som löper ut precis samtidigt här den 31 mars. Men riktigt så enkelt är det inte, eller hur? Vilka avtal är det som
det handlar om här nu i första läget, alltså de som löper ut här närmast 31 mars? De avtalsområden som vi är inne i direkta förhandlingar just nu är ju de som omfattas av industriavtalet. Och vi har sju avtalsområden på GS. Vi har totalt 15 avtalsområden där vi är både gemensam part med andra. Vi kan ta till exempel bemanningsavtalet, så har vi ju flera, då är ju alla LO-förbunden part i det avtalet. Men vi har totalt 15 avtalsområden och vi är inne i förhandlingar på 7 av dem. Och det är ju trä och stopp, och vi har infomedia förpackning, sågverk och skog och virkesmätare. Och så hoppas jag verkligen inte att jag har glömt någon nu. Det ska vara 7 stycken i alla fall. Ja, men jättefint. Och vart befinner sig de här förhandlingarna just nu? 31 mars är ju inte jättelångt bort, tänker jag. Så vad är det som händer just nu? I förhandlingsvärlden är det oceaner av tid, vet du, just ja. Nej, men som sagt, de här 7 avtalsområdena löper ju ut här nu då i den 31 mars. Vi har ju då, som jag nämnde tidigare, vi är bundna av industriavtalet, vilket både kan vara en trygghet och ett ok ibland, men i själva frågan om vi har en förhandlingsordning gemensamt med egentligen facken med industrin och med alla parter, alltså motparter, arbetsgivare inom industrin, där vi har bestämt oss för hur de här förhandlingarna ska gå till. Och vår ambition är ju att vi ska försöka teckna nya avtal i samband med att de gamla löper ut. Men det lär vi ju prövas här nu då i slutet av mars. Men vi är som sagt inne i förhandlingar. Vi har under, egentligen sen vi överlämnade krav till våra motparter, så har vi sen i januari och fortsatt ännu förhandlat de här allmänna villkoren som vi nämnde tidigare, allt som PO räknade upp som kan finnas i kollektivavtalen, arbetstider, obersättningar och så vidare. De där frågorna är ju uppe för reella förhandlingar just nu. Så att, ja, i det läget är vi, och det går att fylla på med, men jag gissar att du har någon fråga till, Julius. Jag har en ocean av frågor i en moderator sammanhang. Nej, men vi kan ju, jag tänker så här, en annan fråga som jag tror många undrar är, och som vi har fått också i våra sociala medier med jämna mellanrum, det är ju vilka krav har GS-facket med sig in i förhandlingarna? Och vi har ju ett par gemensamma FI-krav också, eller hur? Både vad det gäller lönenivå och annat. Skulle du kunna säga någonting kort om det, Madde? Absolut. Vi har ju, egentligen skulle jag vilja backa bandet lite grann så där, för de kraven som vi har med oss in i, man kan ju tänka sig att vi pratar ju avtalsrörelse 2023 här nu, men vi startade igång vår avtalsrörelse 2022 i GS. Redan i januari förra året så uppmanar vi och gick ut med information om hur medlemmarna på respektive kollektivavtalsområde kunde komma in med förändringar och krav och yrkanden, oavsett om man ville förbättra något i sitt avtalsområde, på sitt avtal, eller förändra eller behålla och så där. Så under hela 2022 så har vi ju jobbat med att liksom ta fram de, man ska säga, avtalsspecifika kraven då. Och i juni 2022 så utsåg GS de här förhandlingsdelegationerna som sitter nu aktivt och bearbetar eller förhandlar helt enkelt de här allmänna villkorskraven. Och de här förhandlingsdelegationerna utses ju på vårat förbundsmöte och gjorde så i juni. Och det är ju personer som är förtroendevalda och medlemmar ute på våra arbetsplatser inom respektive område. Nu ska de ju företräda i en förhandlingsdelegation, så företräder man ju hela avtalsområdet, men man bär ju med sig sina kunskaper och erfarenheter från sin arbetsplats. Och när vi då överlämnade kraven till våra motparter i december, enligt den här förhandlingsordningen som jag nämnde tidigare, så var det ju både avtalsspecifika krav utifrån problem eller förutsättningar man såg på till exempel sågverksavtalet eller på träindustriavtalet. Och dessutom de här gemensamma plattformsfrågorna då. Vi kom ju också överens med LO, det övriga LO-förbund, om har vi frågor där vi gemensamt behöver stötta varandra i eller flytta fram positionerna i, och även en plattform inom facken med industrin. Där är vi ju 5
förbund som har en liten annan konstellation än LO då, eftersom att vi är tre LO-förbund och två tjänstemannaförbund. Så att båda de här plattformarna då är ju liksom övergripande frågor som vi tar med oss in. Och där kan man ju, som du nämner också Julius, då har vi ju lön såklart. Där vi har vid det här tillfället ställt samma lönekrav då såklart mellan fackindustrin och LO-förbunden, 4,4%. Utöver det så har vi också satsat särskilt på de med de absolut lägsta lönerna. Så man kan säga att de gemensamma kraven har mycket fokus på den extrema situation vi befinner oss i just nu när det gäller hög inflation och dyra livsmedel och bränsle och energi och så vidare. Så att satsningarna och de gemensamma frågorna har en tydlig satsning på dem med de absolut lägsta lönerna i lite olika former. Och någonting som hände alldeles nyligen, förra veckan tror jag det var, så gick ju vi ut i ett pressmeddelande bland annat och sa att vi säger nej till ett treårigt avtal. Då fick ju vi en så kallad hemställan från opartiska ordföranden. Det kanske är någon som undrar varför vi sa nej till det här treåriga. Vad vill vi? Var det till mig? Ja, det var till dig. Jag sitter och tittar på dig, Madde. Ja, det är så du gör. Ja, jag ser det spänna ögonen i mig. Ja, men det är inte helt ovanligt. De här opartiska ordföranden som du nämnde där, det är ju, de hjälper ju oss under förhandlingarna här nu att komma fram och sluta avtal. De lägger då ett förslag på, som de tänker sig, en avtalsperiod, hur lång den ska vara. Inga innehåller i nivåer eller löneökningar eller sådär. Och deras ambition är ju att vi ska få ett rätt så långt avtal med liksom stabilitet och så vidare. Så det var inte helt oväntat att det kom ett förslag på 36 månader, då 3 år. Det brukar inte heller vara så att vi tvärt stänger dörren till längre avtal. Vi ställer ju alltid våra avtalskrav med utgångspunkten från 1 år. Vi ställer ju aldrig våra avtalskrav i någon längre perspektiv. Men däremot, beroende på vad arbetsgivarna kan vara beredda att betala och vad värdet blir på då avtalet i sin helhet, så kan det ju påverka hur lång avtalsperioden kan bli. Men den här gången så ser vi att det är väldigt svårt att sia och spå om hur det här ska gå. Så att vi har faktiskt lite ovanligtvis sagt nej, som du sa, till ett treårigt avtal. Dock är utgångspunkten 1 år, men är värdet och förutsättningarna de rätta, så har vi gläntat på dörren till ett 2-årigt avtal. Men då behöver det också vara uppsägningsbart det sista avtalsåret. Precis, bra. Hörrni, det har kommit in några frågor i våran chatt. Jag tänkte att vi skulle försöka ha lite tid att svara på dem också. Och då är det bland annat någon som frågar om... Nu ska vi se vilken vi ska ta här. Det är någon som undrar om arbetsgivarna vill ta bort arbetstidskontotimmarna och vad som händer med det. Kommer det att ske? Man kan, om jag hoppar in där, så ja, kan jag säga de vill alltid ta bort ATK-timmarna eller arbetstidsförkortningstimmarna. Arbetsgivarna ogillar starkt våra system där vi har olika former av arbetstidsförkortning. Det är ju frågor som vi alltid förhandlar, men vi vet också vad våra medlemmar skickar in och talar om. De här är oerhört uppskattade, så det brukar handla om allt ifrån behålla till att utöka. Och att de skulle ta bort dem, då skulle det nå mycket till. Och vi kör på med lite frågor här, hörni. Det är någon som undrar om det finns någon utveckling av arbetsmiljöfrågor i kommande avtal. Det kan vara på lite olika områden där man tittar över arbetsmiljöavtal eller bilagor som finns i respektive kollektivavtal. Men vi har inga gemensamma krav som vi har haft tidigare avtalsrörelser med andra förbund.
där vi har tittat specifikt på arbetsmiljöfrågor. Så det är inte en av de fokusfrågorna den här gången, även om det fortsatt är en oerhört viktig fråga. Och en fråga som kanske också vänder sig lite grann till PO här. Hur påverkas förhandlingsklimatet av pågående dramatiska världshändelser i bankvärld och höjd inflation med ränteläge och varselvågor som följer? Är det ammunition för vår sida eller arbetsköparnas? Ja, jag skulle ju vilja säga att osäkerhet är inte på vår sida, men det är ju heller inte på arbetsgivarnas sida, och det är ju en av de största anledningarna till att vi slängde igen dörren för ett treårigt avtal. Det är ju för att det ser så väldigt osäkert ut i vår omvärld nu. Men det som skapar den här osäkerheten, inflation, räntehöjningar och annat smått och gott, det är ju sånt som vi måste bekämpa. Det spelar ingen roll vad vi sätter för lönekrav om vi inte kan få ner inflationen här, för det äter våra medlemmars köpkraft, och det måste komma ner till mer normala nivåer. Det är ju ett av skälen också till att vi inte nu har försökt via våra lönekrav att jaga inflationen, utan hela vår utgångspunkt är att vi måste komma tillbaka till ett normalläge så att vi via våra avtal kan leverera mer pengar i plånboken. Ingen är betjänt av luft i plånboken. Det vill vi inte ha. Mm. Och då har vi en till fråga här. Det är, eller många som har undrat över arbetsgivarnas krav. Vad, kan vi säga någonting om vad de har gått fram med hårdast i den här avtalsrörelsen? Det får P.O. Madde hugga på. Ja, jag tänker, det är väldigt olika såklart. Det är olika förutsättningar på olika avtalsområden, eftersom att man reglerar olika branscher. Så det har väl funnits olika önskemål från olika arbetsgivare, men de är alltid intresserade. Vi pratade om ATK här tidigare, eller arbetstidsförkortning. Det är alltid en sån fråga som man på olika sätt vill begränsa medlemmarnas möjlighet till att kunna vara lediga. Det är påverkan och inflytandet över arbetstider, alltid frågor som kommer. Man vill ha full flexibel arbetstid utifrån när man har ett behov, inte utifrån alltså våra medlemmars möjlighet att kunna liksom ha förutsägbara arbetstider eller inflytande över arbetstiderna. Sen är det oftast, och alltså ofta är det också rena maktfrågor, om man ska säga så. Man vill inte behöva fråga om lov i till exempel sätta sig ner med den lokala fackliga organisationen och komma överens, utan man vill kunna köra på och bestämma själv i ett större. Så i många sådana frågor, det är alltid från arbetstider till ja, vad det nu kan vara, så vill man ha större makt själv. Jag tror i och för sig inte att man vill det egentligen, för jag tror att man är rätt så nöjd med att man sätter sig ner och kommer överens om saker, även om man har olika uppfattningar. Men väldigt blandat. Mm. Blandad kompott, verkligen. Och då blir det som en radioövergång till en återkommande fråga i chatten här också, som rör konflikt. Givet våra krav och givet arbetsgivarnas krav, hur stor är sannolikheten för en konflikt, skulle ni säga, i dagsläget? Ja, jag vet inte om jag tar bollen först där. Vi måste ju nu utgå från att det är ett sannolikt scenario. Allt det som Madde har berättat om här och allt som vi nu liksom känner att vi kanske är på väg att lösa här nu, förutsätter ju en underskrift på ett helt avtal med löneökningar och allt det här, och det har vi inte på plats än. Och vi vet ju vad arbetsgivarna säger om våra lönekrav. De vill ju absolut inte möta upp dem. Så att jag tror verkligen att på allvar här nu, att, för det är också så som jag alltid brukar säga, att en avtalsrörelse avgörs ju inte vid ett förhandlingsbord någonstans här i Stockholm, utan den avgörs på GS arbetsplatser. Det är den styrkan vi kan uppbringa där, den sammanhållning vi kan ha på våra arbetsplatser, och
det antal medlemmar som vi kan visa upp på våra arbetsplatser. Det är ju det som kommer avgöra det här så småningom. Och det arbetet är mycket, mycket viktigare än det som sker här i Stockholm. Så att det är bara en uppmaning till alla som lyssnar nu att ställ frågan till era kompisar om medlemskap i facket om de inte är med. Se till att hänga med nu på slutvarvet här inför förhandlingsrundan så att vi är uppdaterade och taggade så att vi kan ta det här i mål på så bra sätt som möjligt. Och med det så tycker jag att det blir ett bra slutord. PO, klockan är slagen 12.30 och seminariet är slut. Men vi hade över 200 deltagare och närmare 30 frågor i chatten här. Så vi har tyvärr inte kunnat plocka upp precis alla trådar. Men vi får säga tack så jättemycket för visat intresse. Det var första gången vi testade det här formatet att kommunicera och nå ut med information. Och vi hoppas att ni vill följa med oss om vi gör det här en gång till, vilket ju mest troligen kan bli. Så med det så säger vi tack så jättemycket från vår sida och tack för att ni har lyssnat och så hörs vi framöver. Tack så jättemycket, hörni. Tack så mycket. Tackar.